eldens barn. Din tunga mot min, en dans mellan hungrande läppar. Ögon söker den andres eld, sluts av sinnets hela närvaro, av hud, av lust, av glöden i våra andetag. Lidelsen går från andhet till hetaste begär, smekningar blir krävande. Dofter av älskog och berus av våra hämningslösa sinnen, sårbara i tryggheten föreningen ger. Allt jag vill är att kyssa dig, förlora mig och låta floden av hetta svepa oss in i elden där vi hör hemma.